Jorden den föddes ju för 4,6 miljarder år sedan. Och den var under nästan en miljard år en flytande het massa. Och det fanns inga kontinenter eller hav. Men med tiden så svalnade jorden och vattenånga blev till regn som föll ner och blev till hav. Och i det havet så bildades sedan liv. Ja du Jakob. Och sen kom livet igång på jorden va? Och först ut var ju de så kallade heterotroferna. En heterotrof är en organism. Organism. Ja, en organism. Som till skillnad från en autotrof behöver konsumera organiska ämnen för att få energi. Till exempel genom att äta. Antingen autotrofer eller andra heterotrofer som lever eller som nyligen dödats. Kolla. Tycker du de är snygga heterotroferna? Nej. Det är de också. Där kommer nästa nu. Ja, nu kommer snart nästa. Nästa livsform på jorden som dök upp. Ja, prokaryoterna. Det är en taxonomisk grupp för encelliga organismer utan kärnmembran. Dit bland annat bakterier hör. Det var ju roligt så länge som det varade, som bakterien sa. Detta var tidigare den andra domänen vid sidan om eukaryoter. Men delas numera upp i domänerna eubakterier och arkeer. Men de är snyggare. Och små. Mm. Flertaliga. Ja, nästa livsform är då stromatoliterna. Stromatoliterna består av växelvisa skikt av mattor med fossila mikroorganismer. Företrädelsevis cyanobakterier. Mellan lagren av bakterier finns det spår av partiklar som har sedimenterats där under den tid då stromatoliten aktivt växte till. Vad säger du? Har du något att säga om detta? Sten. Ja, det ser ut som sten, ja. Men det är ju fossila mikroorganismer. I stora mattor. Aha, här kommer autotroferna. Autotrofer eller producent är en benämning på självnärande organismer. Den kan antingen vara fotoautotrof och således självnärande genom fotosyntes eller kemoautotrof, då självnärande genom oxidation av organiska ämnen. Vi snackar växter alltså. Fotograf. Ja, de är inga fotografer. Är de inte. Men de behöver ju inte. Eukaryot. Eukaryoter utgör en av de tre domäner som organismer delas in i enligt modern systematik. En eukaryot är en organism som har en eller flera TV-apparater i vilka arvsmassan återfinns i en cellkärna avgränsat av ett cellmembran. Ja, ett exempel på väldigt tidiga djur då, flercelliga djur, är ringmasken. Och det är en stam inom djurriket med mer än 15 000 nu levande arter. Mestadels levande i havet, men en del även i sötvatten eller på land. Till exempel daggmaskar. Kittlar dödsskönt i kistan. Jajamän. Man kan ju få abborre på den. Det är gott. En och annan kanske är mört. Titta, en sjöpenna. Ja, det är en sjöpenna. Det är också ett flercelligt tidigt existerande djur. Det är en ordning av koralldjur som förekommer på bottnar i tropiska och tempererade hav världen över. Ja, tack för det.